Hej hej och välkomna till Euro Truck Simulator 2. Det här är avsnitt nummer 139. Trevlig fredag på er kära tittare. Vi ska ta och titta in. Det har ändrats lite nu. Gamet, spelet har ändrats. Med lite nya saker, så jag är lite nyfiken bara hur saker och ting ser ut nu för tiden. Till exempel så kan man nu köpa, sedan senaste avsnitt kan man nu köpa en egen släpvagn. Sån här. Vagnpark. Man kan köpa såna här. Om man vill ha en egen vagn och inte köra med andras vagnar. Kan man konfirmera? Jag ska inte göra det självklart, men jag ska se lite. Aha, det kommer alltid att vara så där. Jag tänkte att det kommer att sitta fast på traktorn, bilen, men det gör det inte. Så här ser det också ut nu här till exempel. Och nu har de också bytt namn på städer, så nu har de svenska namn. Till exempel där vi senast var, så var Torino, som nu är Turin. Svenska namnet. Så att vi ska ta oss från Torino i detta avsnitt. Torino som ligger där. Ska vi nu bege oss vidare. Vi ville neråt i världen. Eller stanna kvar i Italien. Så jag röstar för, som jag gjorde senast. Fast nu har de ändrat med lastbilar och så. Jag röstar kanske nog för att vi håller oss innanför Italiens gränser och åker till Milano. Med lite använda bilbatterier till exempel. Ifall jag inte har önskat er redan så trevlig fredag kära tittare. Och varmt välkomna med till Euro Truck igen. I detta avsnitt hade jag tänkt prata lite om en film som jag har sett nu sedan senast. Euro Truck brukar ju vara det spel där jag pratar om mina upplevelser och saker. Så även denna gång ska jag prata upplevelser. Hur många ton? 17 kilo. Och vi ska vara framme om, vad står det? 4 timmar och 32 minuter. Hinner vi? Det lär vi göra. Vi ska se på den här innan vi börjar åka någonstans. Okej, det där är ganska nice. Vi åker iväg. Det är länge sedan jag har kört Euro Truck, nu kan jag säga. Det är typ ett halvår sedan jag senast spelade en Euro Truck. Oj, får se hur det kommer att gå. Här ska vi ut i alla fall. Ja, så jag har alltså sett en film sedan senast. Och filmen är 101-åringen som smet från notan och försvann. En svensk film med Robert Gustafsson i huvudrollerna. Huvudrollerna? Huvudrollen, naturligtvis. Han gör inte flera roller. Så jag tänkte prata lite om... här kommer de med lastbilar. Han kör konkurrentens lastbilar. Det är lite fun fact. Jag antar i alla fall att hopp på skutt. Mercedes och Scania är konkurrenter. Jag gissar att de inte riktigt vill så mycket av varandra. Vad heter det? Ja, så jag har sett 101-åringen. Jag tyckte det var en jättebra film. Jag ska hit. Jag trodde jag skulle dit. Det var ju fel. Så absolut värt att se. Handlar alltså om då, om man har sett 100-åringen, så är det alltså när de fortsätter på Bali. Efter att ha levt livet i cirka ett år, så har de nu fått nog och tänkt att nu drar vi härifrån. Huvudpersonen, alltså Allan Karlsson, som spelas av Robert Gustafsson, hittar en... vad snyggt, sån där. Hittar lite folksoda. En burk med folksoda som... han hittar i ett skåp. Eller egentligen är det en av hans... Han har en apa. Som... hjälpreda också. Skulle man väl typ kunna säga. Så hans apkompis hittar en... folksodaburk. Och hela alltihopa har att göra med...
sen också, det går tillbaks till kalla kriget och lite sånt. Man får också se, vad heter han, han där med buskiga ögonbryn, Rysslands ledare, vad heter han, före detta, Brezhnev får man se, bland annat. Och USAs tidigare president, någon av dem. Jag minns inte riktigt vem det var. Så får man se. Och lite sånt. Och sen så börjar också en vild jakt. CIA kommer och det blir en massa hejdunder. Mycket rabalder kring den där folksodan. Och alla vill komma åt den också. Oj, sorry. Lite sånt där. Så det är riktigt bra film. Mycket humor också. Och precis som i 100-åringen. Så att, ja, ärligt så kan jag nog faktiskt rekommendera den till alla. Som den roll som Mia Skäringer spelade i första filmen, som då, eller ja, alltså han, den där ena killen, så hade en flickvän då, men nu har han bytt flickvän, så därför så spelas hans nya flickvän av Shima Niavarani, som man kanske också känner igen. Hon har bland annat varit med i TV4s program Sjölyckan, en sån där humorserie på TV4. Strax efter att Let's Dance hade sänts i våras, alltså 2018. Så att, ja. Så det var lite om 101-åringen som jag hade sett. Så det var faktiskt en riktigt, riktigt bra film. Och jag såg den, för den sändes i TV, så jag tittade på den med mina föräldrar och båda två av dem tyckte också att den var jättebra. Så att rekommenderas varmt. Till alla nära och kära och mindre nära och mindre kära också för den delen. Alla som gillar Robert Gustafsson kan kika in den. Oh, eller någon av de andra skådisarna som är med. Nu gasar vi på. Tills vi kommer till ett tull och ska betala lite mera tull. Första gången vi betalar tull idag. Men troligtvis inte sista i alla fall. Det gick bra. Med bromsandet. Nu måste jag dricka lite. Jag är lite rosslig i halsen, så jag behöver ha med mig lite saft när jag sitter här och spelar in. Kom det där också? Det där kom också med sån där, vad heter det, konkurrentens lastbilar. En DAF som kom med Scanias lastbilar. Det var lite roligt. Så jag kan också säga det nu att eftersom det kommer svenska namn nu på städer, så kommer jag börja använda dem istället för de namn som jag har använt hittills, som ju har varit engelska. Så från och med nu kommer jag att använda svenska namn i, vad heter det, var var vi? Vi började Turin idag. Står det någonstans? Nu blev jag lite fundersam, bara var lite nyfiken. I am just curious. Var vi stannade senast? Lyon kom vi från senast. Just det. Till Torino. Så nu kommer jag att börja använda svenska namn i mina videotitlar också. Så ifall någon blir funderad, då det stod på del 138 så stod det Lyon till Torino. Och nu står det Turin till Milano mitt i allt. Så, men det är lugnt. Jag är frisk. Tror jag. 2 timmar och en kvart kvar ungefär. Sen är vi framme i Milano. Men vi kan ju under tiden som vi kör bil, eller lastbil närmare bestämt, så kan vi ju beundra Italiens vackra landskap. Eller så kan vi få en hostattack. Det kanske inte att föredra, men det måste man kanske ha ibland. Där kom en Iveco med Volvos, nej, Scanias lastbilar. Vad mycket. Oj, nu fick vi fortkörningsböter också för morrat. Hastigheten 80. RIP. Rest in peace. Det där var polizist. Polizai.
Polizistin. Det känns nog ibland som att de andra bilarna kör snabbare än jag. Och jag försöker att vara laglig. Så jag vågar inte ens tänka på hur mycket böter de måste få då. Om jag som kör 85 och de åker förbi mig, de måste ju också få böter. Om de är så noggranna med mig. Eller är det någon typ av särbehandling här i Italien? Ja, vet inte riktigt. Har ni fått inspiration från fascismen för x antal år sedan? Det måste väl bara vara 80-någonting, typ. Sen han, vad heter han? Alltså, nu kommer kanske den här videon att bli bortdragen för på grund av prat om fascismen. Jag är ingen understödare av varken fascism eller rasism eller nazism. Om folk trodde det. Det måste väl typ börja vara 70-80 år sedan han, vad heter han? Benito Mussolini levde, tror jag. Vi läste om honom i historia, faktiskt. Både i högstadiet och nu också i gymnasiet. Men förstås lite mera ingående nu på gymnasiet. Tidigare så visste man typ bara att det existerade och that's it. Gasa på din tröga Skoda, kanske. Det kunde vara, möjligtvis. Jag vet inte riktigt så noga. Om det var en sån. Jaha, nu ska vi byta fil också. Jobbigt. Snyggt. Eller mindre snyggt, men I did save lives. Nej, varför stannar så fult? Då blinkar han åt mig. Jag trodde att han tänkte åka, men ja, tydligen inte. Ursäkta mig, jag måste fixa mitt headset. Mitt i en kurva. Eller jag måste vänta lite kanske för att inte köra in i, vad heter det, räcket på någon av sidorna. Det om någonting skulle vara pinsamt. Kommer en kurva åt andra hållet. Då får vi vänta efter det också. Eller tills vi har kommit ut ur den kurvan. Nu var det lite bättre. Nu ska jag skynda mig. Ursäkta om jag slog till mitt hår med mitt headset. Det kan hända att jag gjorde det. Jag ber om ursäkt i så fall. Det kändes så i alla fall. Som att det skulle ha kunnat gjort något sånt. Oj. Nu kör vi 90. Gåva helljus. Just det. Jag har nästan glömt mina kontroller också. Har ingen kontroll på mina kontroller. Hehe. Mini Cooper. Ska vara kaxig. Aha, betalas sådär bara. Vad bra, du behöver inte stanna ens. Men då måste det vara någonting som känner av när bilen kommer antagligen. Då man inte behöver som trycka på den där enter så måste det vara någonting som känner av det. Som drar av. Så där kan det ju inte fungera på riktigt. Hur skulle det dra av om man inte skulle betala? Här kommer Ricke Boy, mannen som funderar på allt möjligt mellan himmel och jord. Det kan jag faktiskt börja göra nu efter att ha haft en kurs i filosofi. Där man funderar på allt möjligt mellan himmel och jord. Om jag ska dra ett historiskt exempel på en paradox, eller historiskt exempel, ett konkret exempel på en paradox som är någonting man kan fundera på, så till exempel, kan vår allsmäktige Gud göra en så stor sten att inte ens han själv kan lyfta den? Nu kommer musik också, de tycker att jag borde sluta prata. Det tycker jag de kan strunta i, strunta, som det är tyska. Det är fel, dit ska jag inte heller. Och det är en paradox för att Gud hävdar vissa i alla fall, allsmäktig, vilket innebär att han kan göra vad som helst. Så ja, han kan skapa en jättestor sten, men han kan också lyfta den eftersom han är allsmäktig. Så det där är en paradox, lite motsägelsefullt till sig själv. Så sånt funderar man bland annat på inom filosofin. Ifall man funderar på om man ska börja läsa filosofi.
Är man väldigt, vad heter det, flummig av sig kan man göra det. Jag gillar inte riktigt filosofi, jag ska vara helt ärlig. Jag förstod inte så mycket filosofi innan jag läste boken, men sen så började jag fatta lite bättre. Och vårt kursprov i filosofi, kurs 1, så gick ganska bra. Om jag får säga det själv. Och det får jag, för ingen stoppar mig. Aha! Nu ska jag tydligen upp dit, ja just det. Sent att svänga kanske. 40 får det bara gå här. Jag kör snabbare än så, för att jag kan. Så. Klockan är 20 minuter över 8. Det är söndag kväll. Då Rickeboy den store ankommer till Milano. Just det. Så är det med det. Och innan ljuset slår om. Inkomst 951 euro av William. Bra jobbat, hörru William. Du tar dig fram i karriären. Nu ska jag byta fil, för nu ska jag snart svänga av. Nu kör vi onödigt snart. Det var guld, det var guld. I promise. Ja just det, nu är det bara den där förmorrade backningen kvar. Den är ju inte så rolig alls. Nu blev det däremot rött. Så nu måste jag bromsa. Det här är min lastbil för dagen. En liten skönhet. Det var för de som är Volvo-älskare. Själv, om jag får säga det själv, så kör jag faktiskt helst med Renault. Jag vet inte, men det var den första lastbilen jag köpte. Före jag började spela in. Det ligger liksom kvar. Det här med Renault. Oj, vi ska kanske blinka också. Slarvigt av mig. Nu möter vi en kollega. Oj va, klentuta. Det har nu Renault i alla fall inte. Klentuta. De har en ordentlig tuta. Här är husbil. Man ska ha husvagn, sjöng ju galenskaparna. Någon där har inte riktigt förstått innebörden i det och köpt husbil istället. Eller så har man tyckt att husvagn var jobbigt. Det är bara någonting som slepar efter, så man köpte husbil. I don't blame them. Jag ska kanske också hellre köra med husbil än husvagn. Jag behöver inte vara rädd att någonting slepar efter. Så jag dit. Men vi måste ju lita på de som är äldre i gården. Det är min kartläsare. Oj. Då ska vi tydligen hit. Och så ska vi... Vart ska vi sen? Dit ska vi antagligen. Just det. Hur ska jag komma in dit då? Jaha, där fanns en sån där. Okej, snyft! Då måste jag åka runt och svänga. Då gör vi det. Utan att titta oss omkring. Nej, det kommer säkert inte. Tittade jag faktiskt omkring mig. Så mycket så att jag fick något spärr. Eller något. Nu ska jag inte missa, för då blir det jobbigt. Det är ju så pinsamt. Och fram hit. Är det där polisen? Jajamensan. Hej hej polisen. Här står jag och är allmänt laglig. Ja. Nu ska vi svänga rätt.
Nu ska vi se var. Eller va? Jag vill gå in på kartan, jag vill ta reda på. Nej, det är andra sidan jag ska vara på. Det är den här. Eller? Vad står det? Kargotras? Nej, det är nog där. Men var 17? Kan jag få dem att öppna grinden? Det kunde jag! Aha! Jag trodde att den skulle vara stängd. De öppnar grinden för mig! Tjo! Vart behöver du det? Nu ska ni få se på en backning som inte alls är så fin. Yrkeschauffören har legat av sig. Ruset i alla fall. Även sen kväll med grabbarna igår. Eller så inte alls. Jag vill gärna sväng. Turn right, turn left. Nu ska vi se. Så. Har ett tredjur. Snyft. Det brukar vara jobbigt med tredje. Hopps. Oj, oj. Nu blir det tajt. Upp i rabatten. Just det, vi måste börja någonstans. Nu kolliderar vi. Uff. Nu ska vi se om det går lite bättre. Ta det försiktigt. Det går sakta men säkert framåt. Hur många timmar har vi på oss? 5-6 minuter. Men jag tror att tiden går lite långsammare när man är här inne i området där man ska vara. Vilken tur att det fanns bra med utrymme, annars hade det gått stängen direkt. Nej! Snyft. Nej! Backa. Nej, vad... Det ska vara så extra. Nu ska vi se. Jaha, nu står det lite som det är konstigt. Nu kommer brandkåren. Också. Nu är det egentligen kanske bara lastbilen som behöver uppretas. Rakare och snyggare. Vi ska se. Det har gått 3 minuter på inom loppet av någonting som egentligen skulle ha tagit eller gått 10 minuter. Så det går nog mycket snabbare nu. Långsammare menar jag. Tiden. Inte. Hopps. Nu ska vi se. Ta det lilla lugna nu. Mm.
Take it easy now. Oj. Våldsam typ. Just det, det var jag som svängde åt fel håll. Därför så vill den inte kränga riktigt rätt. Jag ber om ursäkt. Det här kanske blir en lång video. Troligtvis. Då har vi inte vackra bakgrunden. Nu har vi något. Aha. Läser upp vändskivan står det också. Låser upp står det kanske. Så det är nice. De har verkligen satsat lite mer på det här med verklighetstrogenheten. Att det ska vara verklighetstroget. Nu har vi alltså levererat använda bilbatterier från Turin kanske det heter på svenska, till Milano. Jag kommer som sagt att börja använda de svenska namnen nu, så snälla bli inte förvirrade om det ser konstigt ut i mina titlar nu. För att i förra avsnittet stod Lyon till Torino och nu står det Turin till Milano. 4465 euro tog vi med oss som lön och sen också 320 XP. Nivå 22 mästare är vi på nu. Vi tar oss framåt sakta men säkert i karriären. Milano befinner vi oss i, gott folk. Milano, det är där. Finns det någonting mer? Venedig, till exempel, kan man åka till. Det fanns många till Venedig. Nu ska jag vara försiktig så jag inte startar upp någon av dem. Venedig är väl nästa steg då att ta sig till. Men vi kommer att åka till Venedig eller någon helt annanstans. Om några veckor helt enkelt. I februari någon gång. Jag vill inte riktigt avslöja ifall jag ändrar mig tills videon ska spelas in och släppas. Så därför säger jag ingenting om datum eller så. Men det jag däremot kan säga med stor säkerhet så är att på tisdag kommer vi att ses nästa gång igen. Och då kommer det att bli lite Bed Wars. Har spelat in videon redan nu och jag kan säga att jag kommer att spela 40 vs 40 Castle igen, som jag spelade för en tid sedan på YouTube också. Och jag kan också avslöja att det kommer att bli totalt kaos i videon som kommer alltså på tisdag. I övrigt så får jag passa på att önska er allihopa en trevlig helg. Och så kommer vi att ses som sagt på tisdag klockan 14.00 i Sverige och 15.00 i Finland. Tack för idag, ha det så bra, trevlig helg. Hejdå!